Tjänare, Stefan här. I den här filmen så ska vi prata om lastdämpning. Vi ska även montera lastdämpning på den här traktorn. Och det här är en film som jag har skapat tillsammans med Olsson Parts i vårt betalda samarbete. Och lastdämpning, det är precis vad det låter som. Man dämpar av lastaren. Och det här skapar ju en traktor som blir behagligare att köra. Lastaren blir följsammare och man slipper de där otäcka stötarna. Lastdämpningen gör ju även att man undviker de största påfrestningarna. Vilket gör att traktorn håller bättre. Och någonting som är viktigare ändå, det är att du som förare också håller bättre. Så det här med att montera lastdämpning, det är en god idé. Och jag tänker så här nu, att istället för att jag bara står här och pratar, så att ni kanske riskerar att somna, så kör vi igång och montera. Så kan jag passa på att prata under tiden, berätta vad man bör tänka på och hur det här fungerar. Men innan vi kör igång så vill jag passa på att berätta att det finns ju då olika traktorer som ni vet. Små traktorer, stora traktorer som har olika lastkapacitet. Och det finns ju då även olika storlekar på lastdämpningen. Så att det ska finnas till alla traktorer. Så, jag har valt den här storleken för att den passar den här traktorn bra. Och nu kör vi igång. Och för att uppnå bästa funktion så bör man montera lastdämparen så nära hydraulcylindern som möjligt. Jag har valt den här placeringen. Och för att ni ska slippa vänta så har jag redan slipat bort färgen här. Och den här har ju då 2 stycken fästhål här. Och det här med att borra i lastare, det kan ju vara lite känsligt. Det kan ju uppstå sprickor här i borrhålen. Så därför har jag valt att tillverka ett block innan, som jag har gängat. Så nu ska jag svetsa fast blocket där för att sedan skruva fast den här. Och det här har jag sagt förut. Vid svetsning på traktorer, bryt strömmen, jorda nära. Och det här, det är för att undvika skador på elsystemet. Så, målat och snyggt ska det vara. Och under tiden som det här torkar så ska vi göra en annan sak. Och det är att vi ska ägna oss åt elektronik. För tittar vi här så har vi en röd och fin spak. Och med den så kan man avaktivera och aktivera lastdämpningen. Och det går även att göra elektriskt. Så nu tänker jag att vi ska koppla in en strömbrytare in i hytten. Och så drar vi ut en kabel hit. Så att man kan använda båda deras. Och vad gäller strömbrytare så fick jag tag på precis rätt strömbrytare som passar den här traktorn. Med symboler som talar om att det är lastdämpning. De verkar ha det mesta där hos Olsson. Det är grejer det. Så, nu ska jag bara dra ut kabeln. Och som alltid när man drar slang och kabel på en traktor så ska man akta sig för vassa hörn och skarpa kanter.
Man ska heller inte vara för snål med kabeln så att den blir lite för kort. För då riskerar det att det töjer och drar i kabeln. Och risken för att den går sönder blir ännu större. Så lagom generöst med kabel och akta sig för vassa hörn och skarpa kanter. Man bör ju även akta sig för heta punkter. Till exempel avgaspipan eller någonting annat där det blir varmt. Så att inte kabeln eller slangen smälter. Och nu hittade jag en bra väg ifrån hytten ut hit. Och jag använder mig även utav kabelskydd. För här i ligger ju kabeln skyddad mot eventuell nötning. Och när man ändå drar en kabel så brukar jag passa på att dra en flerledare. För då har man ju extra kabel över, extra ledare över om man vill hitta på någonting mer. Till exempel sätta lampor på lastaren. Och den här flerledaren, den drog jag hit till den befintliga släpvagnskontakten. Och det här är ju för att det ska gå enkelt om man ska ta av lastaren. Då ska man inte behöva trockla ur kabeln från ändra håll. Nej, det ska vara enkelt att bara dra ur på det här viset. Så. Och vad gäller avsäkring så tycker jag att man ska sätta den här funktionen på en separat säkring. För det är ganska troligt att man kör med lastdämpningen i för det mesta. Och då är det bra att man har en säkring som är till bara det. Så det jag ska göra nu, det är att snygga till det här med kabeln och sätta fast den. Så fortsätter vi vid ventilen. Den längden blir nog lämplig. Så sätter jag fast den där ordentligt sen när det här är färdigt. Och nu så är färgen torr. Så nu skruvar vi dit det här blocket. Nu så. Och som ni ser så är de här ackumulatorerna monterade stående. Och det är att rekommendera. Man kan även montera dem i andra positioner. Men det är en rekommendation att man har dem stående. Och det som är att göra nu, det är att dra ledningar ifrån hydraulcylindern till blocket. Och då ska höjledningen, det vill säga den ledning där man får olja när man höjer lastaren, även kallad för plusledningen, den ska dras till port A på det här blocket. Och minusledningen, dit oljan går när man sänker ner lastaren, den ska dras till B-porten. Och här är det optimalt om man drar rör. För att slangen flexar. Och då får man inte riktigt lika bra funktion på den här. Men om man väljer att dra slang, vilket jag ska göra nu, då är det bra om man tar en kort slang. Undvika längre slang, helst rör. Så att nu ska jag koppla ett T-kors på insidan här för att dra dit ledningen.
Med T-kors och slang på plats på insida är det dags att sätta fast slangen här. Och hur var det nu då? Jo, vi gör det lite enklare genom att säga så här. Lyft ska sitta på A. Och lyft det måste man ju göra det första man gör när man kör. Och A är först i alfabetet. Så. Och B, där sätter man ju då resterande slang. Och det är ju den som är till sänken. Ganska enkelt va? Men det är ju synd om man kopplar det här fel och att det inte fungerar som det ska. Och nu är hydrauliken färdigkopplad. Nu ska jag koppla dit kabeln här. Och vad gäller strömmen dit så spelar det ingen roll hur man sätter plus och minus. Den här spolen är bipolär så den fungerar oavsett hur man sätter plus och minus. Så där. Nu är montaget klart och det här känns riktigt bra. Och vad gäller ventilen så vid opåverkat läge, det vill säga när den är strömlös, då är den stängd. Då har man ingen lastdämpning. Men när man nu vippar på strömbrytaren i hytten så man får ström på spolen här, då öppnar ventilen och man erhåller lastdämpning. Det här går även att sköta helt manuellt genom att man drar på den här rejäla spaken. Och nu är det väl dags att jag berättar hur det här fungerar. Och då börjar vi uppifrån. För här har vi 2 stycken ackumulatorer. Och inuti de här så sitter ett gummimembran. Så upp till här så har vi en gasfylld mantel. Det är alltså ett förfyllt gastryck i bägge de här. Och säg att du kommer och kör efter vägen med lastaren upphissad. Och det blir ojämnt. Då blir det ju tryckstötar i cylindern. För den ska ju ta emot det här ojämna. Och med ventilen i påverkat läge, så den är öppen, så går ju det här trycket upp i ackumulatorerna. Och då fungerar den här gasmanteln som en dämpning. Så den tar ju upp de här ojämnheterna och lastan går mjukare. Det är lite så ungefär som att man kastar en sten på en kudde. Kudden absorberar så att den landar mjukt. Och stänger man, då blir det precis som ingenting. Och de här ackumulatorerna, de är ju rejäla och de tål ju att ta sig i så här. Då. Det är ju bra grejer. Men man måste akta så att man inte får läckage på ventilen upp till här. För då sipprar gasen ut och det går hål i membranen. Och ackumulatorn blir helt värdelös. Så man bör se till att man sätter de här på ett skyddat ställe. Skyddat mot mekanisk nötning, stötar, slag, ja sånt. Och så kan man ju fundera på varför de är 2 till antalet. Jo, det har att göra med att de här är förfyllda med olika tryck. Och det är för att de ska fungera, att man ska få ett bredare dämpningsområde. Om man är ute och kör med lastaren som det är nu, att jag inte har något redskap på, då får man ett mindre tryck i cylindrarna. Och då har man ju ena ackumulatorn till det. Men sen kanske man drar på en skopa och dessutom fyller den med jord. Då blir det ett väldigt tryck. Och då tar ju nästa ackumulator vid. Så därav att det är 2 stycken. Det är för att man ska få ett brett dämpningsområde. Och det jag ska göra nu, det är att jag ska provstarta. Och hissa lastaren max upp och max ner. Så vi ser att vi inte har något läckage här.
Jo då, det var tätt och fint. Och svårare än så här är det inte att montera en lastardämpning. Och det här, det är någonting man verkligen har användning för. Traktorn räcker längre och människan räcker längre. Och nu önskar jag er all lycka till med att montera er lastardämpning. Och har ni frågor, kanske inte vet hur ni ska bära er åt med allting, vilken modell ni behöver, eller kanske behöver hjälp att beställa. Då finns det en väldigt trevlig kundtjänst hos Olsson Parts som kan hjälpa er med de här sakerna. Och med det sagt så ses vi i en annan video. Hej med er!